Vad gör man om man är svensk, man gillar Frankrike och man vill lära sig franska, man kan inte riktigt och man gillar fransk mat men fattar inte franska recept? Jo, då går man såklart kursen franska genom det franska köket. Här inne i centrala Stockholm sitter de i den här lokalen och vi ska gå in och kolla hur det går till. Det här vill ni inte missa, för det här är glädjefest, ska jag tro. Och vad är det här för kurs? Den är jätterolig. Vad är en mening? Vad är det man gör på den här kursen? Man får ha lite smak av Frankrike. Smak för språk och smak för mat. Och varför är det så härligt att laga mat på franska? Det är ju en bra kombination av att göra någonting som man tycker om och som man sen får äta upp. Och samtidigt lära sig lite franska. Ja, ni får ju äta maten såklart. Ja, visst, det är klart. Ja, det är väl halva nöjet? Ja, det är kanske mer än halva nöjet. Vad blir det idag? Idag blir det ankbröst med granhonung och fyra kryddor. Magret de canard och miel de sapin och quatre épices. Hur kommer det sig att du fastnar för den här kursen? Jag gillar att laga mat. Jag tycker det är roligt. Och som sagt att prata franska. Och försöka prata franska i alla fall. Men kan man komma hit som ett blåbär och inte kunna någonting och ändå ha... Ni ser ut att ha så trevligt liksom. Absolut. Ja, det kan man göra. Absolut. Franska genom det franska köket. Det blir dags för oss att åka vidare. Jag har nämligen fått veta att middagen den äter de alltid ensamma. För det är en gemenskap som man liksom måste växa in i. Jag kan inte komma som en reporter här med en fotograf och assistent och sminkös och sådär. Och tror att man är helt inne. För man måste faktiskt gå Vuxenskolans kurser för att fatta vad det handlar om. Nu ska vi åka vidare till nästa ställe.